Hejsan, i dagens video kommer jag att visa hur man gör marmornaglar. Jag har gjort ett par marmornaglar förut, men de här blev verkligen 1000 gånger bättre, för det här ser verkligen ut som marmor. De förra blev ganska misslyckade. Så jag tycker att vi sätter igång. Jag börjar som vanligt med att måla på ett baslack på alla naglar för att skydda dem. Och jag skriver vilka naglar jag använder ner i beskrivningen, så om ni undrar vilka det är så kan ni läsa det där. Och sen så tar jag ett peel-off nagellack runt om mina naglar. Och det här har jag gjort själv, så jag länkar videon till, eller där jag visar hur jag gör det här, nere i beskrivningen också. Så om ni vill veta hur man gör sitt egna sånt här, så är det bara att kolla där. Och sen så målar jag ett lager med vitt nagellack. Och nu behöver det faktiskt inte täcka helt, för att vi kommer att göra saker ovanpå. Och sen så tar jag en stämpel och målar vitt nagellack på den lite råddigt, och sen gör jag några svarta prickar. Och efter det så är det bara att trycka den här stämpeln och vrida runt den så att det här nagellacket smetas ut och blandas på nageln. Och så här enkelt är det att göra marmor. Och sen är det bara att dra bort det som är runt nageln, och man kan också använda tejp om man inte har peel-off nagellack. Och sen för att komma riktigt nära nagelbandet använder jag en pensel som jag doppat i nagellacksborttagningsmedel så att det ska bli riktigt fint runt om. Och ja, som ni såg var ju det här verkligen superlätt och det går jättefort. Och sen avslutar jag bara med överlack, och jag ville ha den här nageldesignen matt, så jag använder ett matt överlack, men man kan också använda ett glansigt lika bra. Och de andra naglarna gör jag glittriga, och då börjar jag med att måla ett lager med beige nagellack som att ha som grund under själva glittret. Och sen kommer jag att använda löst glitter, men man kan också använda glitternagellack om man inte har löst glitter. Så för att få glittret att fästa på nageln målar jag ett lager med genomskinligt nagellack över det här beige nagellacket. Och sen plockar jag bara upp glittret och släpper det ner det över nageln. Och man får sätta på glitter tills det täcker helt, och sen får man borsta bort det överflödiga glittret med en pensel. Och jag använde en likadan pensel som jag la på glittret med, men man kan ta en sån pensel man har bara. Och sen när man har fått bort allt överflödigt glitter så börjar jag med att lägga på ett vanligt topplack, för jag vill inte att det ska fastna glitter i mitt matta. Och sen målar jag på det matta överlacket. Men det fastnar faktiskt inte alls mycket glitter i överlacket. Jag trodde själv att det skulle göra mycket mer när man använde lösglitter, men det gjorde det inte. Och här ser ni hur naglarna ser ut när de är klara. Och ja, som ni såg, det var verkligen inget svårt med den här designen alls. Det enda man behöver är då en stämpel. Man kan också testa att använda plastfolie istället för ett stämpelhuvud om man inte har en stämpel. Men ja, det här var allt för den här videon. Hejdå!